Hej! Jag befinner mig just nu utanför Björnkulla bollhall här i Flemingsberg. Och varje tisdag och torsdag så spelar pensionärerna här boll tillsammans. Och vi på Nytt och Flampan är här på plats. Häng med! Jag har ju trots allt spelat en gång tidigare, men jag tror att jag måste ha lite tips för att kunna slå en riktigt bra. Vad är ditt bästa tips till en nybörjare på boll? Att man sätter kastfoten, alltså om man är högerhänt så är det höger fot. Att man har den i riktning mot målet så att säga, eller mot bilen. Och sen så håller man den så att den är rak naturligtvis. Mm. Och sen ska man stöta ut den alltså med här, på den? Ja, bak. Okej. Okay. Och sen får man då lite bakskud. Har bra humör naturligtvis. Har bra humör. Koncentration. Så att det ska vara roligt. Ja, men det låter väl bra. Ja. Absolut. Ska jag få testa ett test här då? Ja visst, vad är det? Jag börjar med lillan då. Nu har jag en sån här. Kasta ut den bara. Oj. Ja, du måste kasta längre alltså. Jag gör om det då. Ja. Svårare än vad man tror. Så. Ja, okej. Okay. Undan med tummen. Är det viktigt? Ja. Det var bra. Mycket bättre med tummen där. Det var bra. Oj. Jag tror att jag ligger fortfarande. Lite tur och skicklighet kanske också. Mycket tur. Mycket tur. Okej. Så där. Nu har pensionärerna fika paus, så vi från 90 Flämpan passar på att kila härifrån. Tack så mycket för att ni tittade.